Hej alla som lyssnar. Vi har nu kommit till en av de mest världsbyggande av Lovecrafts berättelser och i min åsikt den som förmodligen har gjort att han har blivit en så stor del av populärkulturen som han är. Jag tycker inte att det är hans bästa, men den är fantasieggande och sätter framförallt både hans tidigare och kommande berättelser i ett helt nytt ljus. Om detta av någon anledning är den första berättelsen av Lovecraft du lyssnar på, pausa den här och börja med några andra istället. Den går att lyssna på fristående, men du kommer att få ut så mycket mer av den om du bekantar dig med Lovecrafts föregående berättelser. Åtminstone Cthulhu kallar Dagon och Viskaren i mörkret. Det kommer vara lite olika längd på de här avsnitten. Främst för att längden varierar en del mellan de olika kapitlerna, och eftersom den här berättelsen från början publicerades i tre delar, där början av de två sista delarna har en inbakad kortsummering av berättaren, så för att få lite flöde i det hela anpassar jag delvis avsnitten därefter. Åtminstone den första delen i originalpublikationen, kapitel 1-3, finns redan nu tillgängligt på Patreon och jag hoppas hinna göra detsamma för de andra två delarna. Det här är Lovecraft på svenska. En podd där jag, Fredrik Johansson, läser in mina egna översättningar av skräckförfattaren H.P. Lovecrafts berättelser. Vi börjar från början i den ordning de skrevs. Och fokus ligger på de berättelser med kopplingar till kultur och mytologin. Men det kan smita med andra saker också. En stående varning om de här berättelserna är att de stundtals innehåller rasistiskt och förlegat språkbruk. Mer om mina tankar kring detta finns att läsa på poddens hemsida. Dagens avsnitt är den första delen av Vid Galenskapens berg från 1931. I Arkham på Miskatonic University sitter geologen professor William Dyer vid sitt skrivbord författande till kännagivande. Han har nu valt åren efter sin hemkomst att berätta sanningen om den sydpolsexpedition universitetet sänt ut som han ledde. Saker som tidigare inte avslöjats ser han nu som nödvändigt att tala om då en annan mer omfattande expedition avser fortsätta att undersöka de platser på Antarktis som de besökte. Detta menar Dyer måste hejdas, även om det innebär att han sviker den överenskommelse om att tysta ner vissa saker som deras expedition kom överens om när de återkom från sin resa. Det började med en lång båtfärd från Boston söderut mot den ogästvänliga, outforskade, antarktiska kontinenten. God lyssning Vid Galenskapens berg. Del 1. 1. Jag tvingas ta till orda eftersom vetenskapsmän har vägrat att följa mina råd utan att veta varför. Det är helt och hållet mot min vilja som jag berättar om mina skäl för att motsätta mig denna övervägda invasion av Antarktis med dess enorma fossiljakt och dess fullskaliga borrande och smältande av det uråldriga istäcket. Och jag är desto mer motvillig eftersom min varning kan vara förgäves. Tvivel på verkliga fakta när jag måste avslöja dem är oundviklig. Men om jag undertryckte det som kommer att verka extravagant och otroligt skulle det inte finnas något kvar. De hittills undanhållna fotografierna, både vanliga och eronatiska, kommer att vara till min fördel, för de är förbannat levande och grafiska. Ändå kommer de att betvivlas på grund av hur långt man kan komma med smarta förfalskningar. Bläckteckningarna kommer naturligtvis att hånas som uppenbara bedrägerier, Trots en märklighet i tekniken som konstexperter borde anmärka på och förbryllas över. I slutändan måste jag lita på omdömet och ställningen hos de få vetenskapliga ledare som å ena sidan har tillräcklig självständighet i tanken för att väga mina uppgifter på sina egna ohyggligt övertygande meriter eller i ljuset av vissa ursprungliga och mycket förbryllande mytcykler och å andra sidan tillräckligt inflytande för att avskräcka den utforskande världen i allmänhet från alla förhastade och överambitiösa program i regionen av de där galenskapens berg. Det är ett olyckligt faktum att relativt obskyra män som jag och mina medarbetare, som är anslutna till endast ett litet universitet, har små chanser att göra ett avtryck när det gäller frågor av mycket bizarr eller mycket kontroversiell karaktär. Det är ytterligare emot oss att vi inte i strikt bemärkelse är specialister på de områden som i första hand kommer att beröras. Som geolog var mitt syfte med att leda Miskatonic University-expeditionen helt och hållet att säkra berggrundsexemplar av sten och jord från olika delar av den antarktiska kontinenten med hjälp av den anmärkningsvärda borren som utarbetades av professor Frank H Pabody på vår ingenjörsavdelning. Jag hade ingen önskan att vara en pionjär inom något annat område än detta men jag hoppades att användningen av denna nya mekaniska anordning vid olika punkter längs tidigare utforskade vägar skulle frambringa material av ett slag som hittills inte nåtts av de vanliga insamlingsmetoderna. Babodis bordapparat, som allmänheten redan vet från våra rapporter, var unik och radikal i sin lätthet, portabilitet och förmåga att kombinera den vanliga artesiska borrprincipen med principen av den lilla, cirkulära bergborren på ett sådant sätt att den snabbt klarar av skikt av varierande hårdhet. Stålhuvud, ledade stänger, bensinmotor, hopfällbart träborrtorn, dynamitattiraljer, rep, Avfall, borttagningsnav och sektionsrör för borrningar fem tum breda upp till tusen fot djupa utgjorde allt som allt, med nödvändiga tillbehör, inte större belastning än tre sjuhundsspann kunde bära. Detta möjliggjordes av den finurliga aluminiumlegering som de flesta metallföremålen var tillverkade av. Fyra stora dornier-flygplan designade speciellt för den enorma höjden av flygning nödvändig på den antarktiska platån och med extra bränslevärmning och snabbstartsanordningar utarbetade av Pabody, kunde transportera hela vår expedition från en bas vid kanten av den stora isbarriären till olika lämpliga inlandspunkter. Och från dessa punkter skulle en tillräcklig kvot hundar betjäna oss. Vi planerade att täcka ett så stort område som en antarktisk årstid, eller längre om absolut nödvändigt, skulle tillåta mestadels arbetande i bergskedjor och på platån söder om Rosshavet. Regioner utforskade i varierande grad av Shackleton, Amundsen, Scott och Bird. Med frekventa byten av läger, gjorda med flygplan och involverande avstånd tillräckligt stora för att vara av geologisk betydelse, förväntade vi oss att gräva fram en helt oöverträffad mängd material. Särskilt i de prekambriska skikten av vilka antarktiska exemplar tidigare hade säkrats från ett så litet område. Vi önskade också att få en så stor variation som möjligt av de övre fossila bergarterna eftersom den Ursprungliga historien av liv i detta dystra rike av is och död är av största vikt för vår kunskap om jordens förflutna. Att den antarktiska kontinenten en gång var tempererad och till och med tropisk med ett myllrande växt och djurliv vars lavar, marina fauna, araknider och pingviner i den norra utkanten är de enda överlevande är en sak av allmän kännedom och vi hoppades kunna utöka den kännedomen i variation, noggrannhet och detalj. När en enkel borrning avslöjade fossila tecken skulle vi förstora öppningen genom sprängning för att erhålla prover av lämplig storlek och skick. Våra borrningar, av varierande djup efter vad den övre jorden eller berget lovade, skulle begränsas till exponerade eller nästan exponerade landytor. Oundvikligen var detta sluttningar och åsar på grund av den mile, eller två mile, tjocklek av fast is som låg över de lägre nivåerna. Vi hade inte råd att slösa borrdjup på någon avsevärd mängd ren glaciär, även om Pabody hade utarbetat en plan för att sänka ner kopparelektroder i tjocka kluster av borrhål och smälta bort begränsade ytor av is med ström från en bensindriven dynamo. Det är denna plan, som vi inte kunde genomföra förutom experimentellt på en expedition som vår, som den kommande Stark Weather More-expeditionen föreslår att följa, trots de varningar jag har utfärdat sedan vår återkomst från Antarktis. Allmänheten känner till Miscatanica-expeditionen genom våra trådlösa rapporter till Arkham Advertiser och Associated Press och genom de senare artiklarna av Pabody och mig själv. Vi bestod av fyra män från universitetet. Pabody, Lake från biologiavdelningen, Atwood från fysikavdelningen, även en meteorolog och jag som representerade geologin och hade nominellt befäl. Därtill 16 assistenter, sju doktorander från Miskatonic och nio skickliga mekaniker. Av dessa 16 var 12 kvalificerade flygplanspiloter, av vilka alla utom två var kompetenta trådlösa operatörer. Åtta av dem förstod navigering med kompass och sextant, liksom Pabody, Atwood och Jag. Dessutom var naturligtvis våra två fartyg, före detta valfångare av trä, förstärkta för isförhållanden och med reservånga, fullt bemannade. Nathaniel Derby Pickman-fonden, med hjälp av några speciella bidrag, finansierade expeditionen. Därför var våra förberedelser extremt noggranna, trots frånvaron av stor publicitet. Hundarna, slädar, maskiner, lägematerial och omonterade delar av våra fem plan levererades i Boston och där lastades våra fartyg. Vi var fantastiskt välutrustade för våra specifika syften, och i alla frågor som rörde förnödenheter, regimen, transporter och lägerbyggen gynnades vi av det utmärkta exemplet från våra många senaste och exceptionellt lysande föregångare. Det var dessa föregångares ovanliga antal och berömmelse som gjorde att vår egen expedition, omfattande som den var, så lite noterad av världen i stort. Som tidningarna berättade seglade vi från Boston Harbour den 2 september 1930. Tog en lugn kurs längs kusten och genom Panamakanalen och stannade till vid Samoa och Hobart, Tasmanien, där vi på den senare platsen tog ombord de sista förråden. Ingen i vår utforskande grupp hade någonsin varit i polarområdena tidigare. Följaktligen förlitade vi oss alla mycket på våra fartygskaptener. J.B. Douglas, befälhavare över briggen Arkham och tjänstgörande som befälhavare för havsgruppen. Och George Torfinsen befälhavare över barken Miskatonic, Båda veteranvalfångare i antarktiska vatten. När vi lämnade den bebodda världen bakom oss sjönk solen lägre och lägre i norr och stannade längre och längre över horisonten för varje dag. På ungefär 62 grader sydlig latitud siktade vi våra första isberg, bordsliknande föremål med vertikala sidor och strax innan vi nådde den antarktiska cirkeln som vi korsade den 20 oktober med lämpligt pittoreska ceremonier var vi avsevärt besvärade av havsis. Den fallande temperaturen besvärade mig avsevärt efter vår långa resa genom tropikerna men jag försökte rusta mig för de hårdare prövningarna som skulle komma. Vid många tillfällen förtrollade de märkliga atmosfäriska effekterna mig enormt. Dessa inkluderade en slående, livlig hägring. Den första jag någonsin hade sett. Där avlägsna berg blev bröstvärna av ofattbara kosmiska slott. När vi trängde oss igenom isen som lyckligtvis varken var omfattande eller tjockt packad, fick vi tillbaka öppet vatten på sydlig latitud 67 grader, östlig longitud 175 grader. På morgonen den 26 oktober dök en stark landblinkning upp i söder och före middagstid kände vi alla ett sting av spänning när vi skådade en vidsträckt, hög och snöklädd bergskedja som öppnade sig och täckte hela vyn framför oss. Till sist hade vi träffat på en utpost från den stora okända kontinenten och dess kryptiska värld av frusen död. Dessa toppar var uppenbarligen Admiralty Range, som upptäcktes av Ross och det skulle nu vara vår uppgift att runda Cape Adare och segla ner för östkusten av Victoria Land till vår övervägda bas på stranden av McMurdo Sound vid foten av vulkanen Erebus på sydlig latitud 77 grader 9 minuter. Resans sista sträcka var intensiv och fantasieggande Stora, karga toppar av mystik hägrade konstant upp mot väster när den låga nordliga midnattssolen, eller den ännu lägre horisontsbetande sydsolen, vid midnatt hällde sina disiga, rödaktiga strålar över den vita snön, den blåaktiga isen och vattenleder och svarta bitar av exponerad granitsluttning. Genom de ödsliga topparna svepte rasande oregelbundna vindbyar från den fruktansvärda antarktiska blåsten. Vars kadenser ibland innehöll vaga antydningar om ett vilt och halvmedvetet musikaliskt pipande. Med toner som sträckte sig över ett brett spektrum. Och som av någon undermedveten menomisk anledning föreföll mig oroande och till och med svagt fruktansvärt. Något med scenen påminner mig om Nicholas Roriks märkliga och störande asiatiska målningar och om de än märkligare och mer störande beskrivningarna av den ondskefulla fabelplatån Läng som förekommer i den fruktade Necronomicon av den galne araben Abdul Alhazred. Jag ångrade senare att jag någonsin hade tittat i den där monstruösa boken universitetsbiblioteket. Den 7 november, då den västliga bergskedjan tillfälligt försvann ur sikte, passerade vi Franklin Island och nästa dag upptäcktes konerna av Mount Erebus och terror på Ross Island framöver med den långa raden av Perry Mountains bortom. Där sträckte sig nu österut den stora isbarriärens låga, vita linje stigande vinkelrät till en höjd av 200 fot som de berga klipporna i Quebec och markerade slutet på sydlig navigering. På eftermiddagen gick vi in i McMurdo sound och låg utanför kusten i lä av det rykande Mount Erebus. Den pyroklastiska toppen tornade upp sig cirka 12 700 fot mot den östliga himlen likt ett japanskt tryck av det heliga Fujiyama. Medan bortom den reste sig den vita, spökliknande höjden av Mount Terror. 10 900 fot i höjd. Och nu utslocknad som en vulkan. Rökpuffar från Erebus kom stötevis- Och en av de utexaminerade assistenterna, en briljant ung karl vid namn Danfort, pekade ut vad som såg ut som lava på den snöiga sluttningen och anmärkte att detta berg, upptäckt 1840, utan tvekan hade varit källan till Poes liknelser när han sju år senare skrev om lavan som rastlöst rullar i sina svavelhaltiga strömmar nedför Janek i det yttersta klimatet vid polen som stönar när det rullar nedför Janek i riket av den boreala polen. Danforth var en stor läsare av bizart material och hade pratat en hel del om Poe. Jag var själv intresserad på grund av den antarktiska scenen i Poes enda långa berättelse. Den störande och enigmatiska Arthur Gordon Pym. På den karga stranden och på den höga isbarriären i bakgrunden stod myriader av groteska pingviner skrikande och flaxande med sina fenor medan många feta sälar var synliga på vattnet, simmande eller spretande över stora tecken av långsamt drivande is. Med hjälp av små båtar genomförde vi en svår landstigning på Ross Island strax efter midnatt på morgonen den nionde, medförande en lina av kabel från vart och ett av fartygen och förberedde oss för att lossa förnödenheter med hjälp av en bojlinbananordning. Våra känslor när vi först beträdde antarktisk mark var gripande och komplexa, även om skott- och Shackleton-expeditionerna på denna specifika punkt hade föregått oss. Vårt läger på den frusna stranden nedanför vulkanens sluttning var bara ett provisoriskt sådant. Högkvarter hölls bord på Arkham. Vi landsteg alla våra borrapparater Hundar, slädar, tält, proviant, bensintankar, experimentell ismältningsutrustning, kameror, både vanliga och flyg, flygplansdelar och andra tillbehör. Inklusive tre små, bärbara, trådlösa enheter. Förutom de i flygplanen, kapabla att kommunicera med Arkams stora utrustning från vilken del av den antarktiska kontinenten som helst, som vi sannolikt skulle komma att besöka. Fartygets utrustning, som kommunicerade med omvärlden, skulle förmedla pressrapporter till Arkham Advertisers kraftfulla trådlösa station i Kingsport Head, Massachusetts. Vi hoppades kunna slutföra vårt arbete under en enda antarktisk sommar, men om detta visade sig omöjligt skulle vi övervintra på Arkham och sända Miskatonic norrut innan isen fryser till för ännu en sommars förråd. Jag behöver inte upprepa vad tidningarna redan har publicerat om vårt tidiga arbete. Om vår bestigning av Mount Erebus, våra framgångsrika mineralborrningar vid flera punkter på Ross Island och den enastående hastigheten med vilken Pabodis apparat åstadkom dem, även genom solida berglager. Vårt provisoriska test av den lilla issmältningsutrustningen, vår riskabla bestigning av den stora barriären med slädar och förnödenheter och vår slutgiltiga montering av fem enorma flygplan vid lägret ovanpå barriären. Hälsan hos vår landgrupp, 20 män och 55 slädhundar från Alaska, var anmärkningsvärd. Även om vi såklart hittills inte hade mött några riktigt destruktiva temperaturer eller stormar. För det mesta varierade termometern mellan 0 och 20 grader eller 25 grader över och vår erfarenhet av vintrar i New England hade vant oss vid denna typ av prövningar. Barriärlägret var semipermanent och förutbestämde att vara en lagringsplats för bensin, proviant, dynamit och andra förnödenheter. Endast fyra av våra plan behövdes för att frakta själva utforskningsmaterialet. Det femte lämnades med en pilot och två män från fartyget vid lagringsplatsen för att utgöra ett sätt att nå oss från Arkham ifall alla våra utforskningsplan skulle gå förlorade. Senare, när vi inte använde alla andra plan för att flytta anordningar, skulle vi använda en eller två i en skytteltransporttjänst mellan detta förråd och en annan permanent bas på den stora platån från 600 till 700 miles söderut, bortom Beardmore Glacier. Trots de nästan enhälliga redogörelserna om fruktansvärda vindar och stormar som öste ner från platån bestämde vi oss för att avstå från mellanliggande baser och ta chanser för ekonomins intresse och sannolika effektivitet. Trådlösa rapporter har talat om den hissnande fyra timmar långa nonstop-flygningen av vår skvadron den 21 november över den höga ishyllan med vidsträckta toppar som reste sig i väster och de outgrundliga tystnaderna som ekade till ljudet av våra motorer. Vinden besvärade oss endast måttligt och våra radiokompasser hjälpte oss genom den enda dunkla dimman vi mötte. När den enorma upphöjningen skymtade framför oss, mellan latituderna 83 grader och 84 grader, visste vi att vi hade nått Beardmore Glacier, den största dalglaciären i världen och att det frusna havet nu gav plats åt en rynkad och bergig kustlinje. Äntligen kom vi verkligen in i den vita, eondöda världen i den slutliga södern. Och just när vi insåg det såg vi toppen av Mount Nansen i den östliga fjärran som tornar upp sig till sin höjd av nästan 15 000 fot. Den framgångsrika etableringen av den södra basen ovanför glaciären på latitud 86 grader 7 minuter, östlig longitud 174 grader 23 minuter och de fenomenalt snabba och effektiva borrningar och sprängningar som gjordes vid olika punkter som nåddes med våra slädturer och korta flygningar är saker av historia. Liksom den mödosamma och triumferande bestigningen av Nansen, av Pabody och två av doktoranderna Gedney och Carroll den 13-15 december. Vi befann oss cirka 8500 fot över havsytan och när experimentella borrningar visade fast mark endast 12 fot ner genom snön och isen vid vissa punkter använde vi oss avsevärt av den lilla smältapparaten och sänkborrar och utförde sprängning med dynamit på många platser där ingen tidigare upptäcktsresande någonsin hade tänkt på att säkra mineralexemplar. De prekambriska graniterna och bikensandstenarna som således erhölls bekräftade vår övertygelse att denna platå var homogen med den stora huvuddelen av kontinenten i väster men något annorlunda mot de delar som låg österut under Sydamerika. Som vi då trodde bildade en separat och mindre kontinent delad från den större av en frusen förbindelse mellan Ross och Weddell Seas. Även om Bird sedan dess har motbevisat hypotesen. I vissa av sandstenarna sprängda och utmejslade efter att borrningen avslöjade deras karaktär fann vi några mycket intressanta fossila markeringar och fragment. Särskilt ormbunkar, sjögräs, trilobiter, sjöliljor och sådana blötdjur som armfotingar och snäckor. Som alla tycktes vara av verklig signifikans i koppling till regionens urtida historia. Det fanns också en udda, triangulär, tvärstrimmig markering runt en fot i största diameter, som Lake satte ihop från tre fragment av skiffer som togs upp från en djupsprängd öppning. Dessa fragment kom från en punkt västerut, nära Queen Alexandra Range. Och Lake, som en biolog, verkade finna deras märkliga markeringar ovanligt förbryllande och provokativa även om det för mitt geologiska öga inte såg ut som något olikt vissa av de rippeleffekter som var ganska vanliga i sedimentära bergarter. Eftersom skiffer inte är mer än en metamorf formation som ett sedimentärt skikt pressats in i och eftersom trycket i sig producerar udda förvrängda effekter på eventuella markeringar som kan finnas såg jag ingen anledning till extrem förundran över den tvärstrimmiga fördjupningen. Den 6 januari 1931 flög Lake, Pabody, Danforth, alla sex studenterna, fyra mekaniker och jag, direkt över sydpolen i två av de stora planen och tvingades ner en gång av en plötslig kraftig vind som lyckligtvis inte utvecklades till en typisk storm. Detta var, som tidningarna har fastställt, en av flera observationsflygningar under vilka vi senare försökte urskilja nya topografiska särdrag i området som inte nåtts av föregående upptäcktsresanden. Våra tidiga flygningar var en besvikelse i detta senare avseende, fastän de gav oss några storslagna exempel på polartrakternas rikt fantastiska och bedrägliga hägringar av vilka vår sjöresa hade gett oss några korta försmak. Fjärran berg flöt i himlen som förtrollade städer och ofta löstes hela den vita världen upp i ett guld, silver och sjalakans rött land med dunseiniska drömmar och äventyrliga förväntningar under den låga midnattssolens magi. Under målninga dagar hade vi stora problem med att flyga på grund av tendensen hos snöig mark och himmel att smälta samman till ett mystiskt och paliserande tomrum utan någon synlig horisont för att markera förbindelsen mellan de två. Till slut bestämde vi oss för att genomföra vår ursprungliga plan, att flyga 500 miles österut med alla fyra utforskande plan och etablera en ny underbas vid en punkt som förmodligen skulle vara på den mindre kontinentala fördelningen som vi felaktigt tänkte oss den. Geologiska prover som erhållits där skulle vara önskvärda för jämförelsesyften. Vår hälsa hade hittills förblivit utmärkt. Limejuice kompenserade väl för den konstanta kosten av konserverad och saltad mat och temperaturer i allmänhet över noll möjliggjorde att vi klarade oss utan våra tjockaste pälsar. Det var nu midsommar och med hast och omsorg skulle vi kanske kunna avsluta arbetet i mars och undvika en långdragen övervintring genom den långa antarktiska natten. Flera vilda vindstormar hade störtat över oss från väster men vi hade undkommit skador genom Atwoods skicklighet i att utforma rudimentära flygplans och vindskydd av tunga snöblock och förstärka de viktigaste lägebyggnaderna med snö. Vår goda tur och effektivitet hade verkligen varit nästan kusligt otrolig. Omvärlden kände förstås till vårt program och fick också höra om Lakes märkliga och envisa insisterande på en prospekteringsresa västerut. Eller snarare nordvästerut. Innan vårt radikala skifte till den nya basen. Det verkar som om man hade grubblat en hel del. Och med oroväckande radikal järvhet- Över den triangulära, tvärstrimmiga markeringen i skiffen- Läste in vissa motsägelser i naturen och geologisk tid vilket väckte hans nyfikenhet till det yttersta och gjorde honom ivrig att göra fler borrningar och sprängningar i den väststräckande formationen till vilken de uppgrävda fragmenten tydligen hörde. Han var märkligt övertygad om att markeringen var avtrycket av någon skrymmande, okänd och radikalt oklassificerbar organism av avsevärd avancerad evolution trots att klippan som var den var av ett så oerhört gammalt datum. Kambriskt, om inte faktiskt prekambriskt, som uteslöt den sannolika existensen, inte bara av allt högre utvecklat liv, utan av vilket liv som helst, över det encelliga eller som högst trilobitstadiet. Dessa fragment, med sin udda markering, måste ha varit 500 miljoner. Är tusen miljoner år gamla. Du har lyssnat på den första delen av Vi Galenskapens Berg. En berättelse av Howard Phillips Lovecraft som skrevs mellan februari och mars 1931 och som publicerades för första gången 1936 som en följetong i Astounding Stories i februari, mars och aprilutgåvan. Den svenska översättningen och inläsningen är av mig, Fredrik Johansson. Tack för att du har lyssnat.